rapportera man till dig? Nej. Då kan du dra åt helvete då. Ja, du gör. Patrik bland annat. Två år efter mig. Ja, en Patrik bland, ja. Två år efter mig. Jag har den. Va? Du har handen nu. Ja. Ett buffla av en kärlek sen. Jag får ta igen ditt library och remove att det är en ja, för fan. Ska du det? Det finns inte så många val vi har, man kan skriva. Jo, tydligen så fanns det så många val där kommer sluta vägen sen. Det är regel, kommer inte vara. Nej, jag vill ju lägga dem i grejen, men tydligen så fick jag inte lägga dem där. Men vi vill inte blanda leken heller, utan vi blandar kort. Nej, jag får gå här. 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 Nej, jag det tog en match och upp och hade väl något säga så du behöver inte nej okej. Det är sånt läge då det är svårt för dig att fuska ut kort i min nick som jag inte har. Fast de ska säga Exile då, Exile Zone är kanske PG, du som är en sån här domarman. Möter i face-up. Det kan vara så, jag vet inte. Jag undrar om exile-zonen är... Face-up. Alltså om den är, om jag vet vad jag har i min exile-zon. Förstår inte på den där att han måste säga vad han tar bort för kort. När han exilar dem så ska han visa det. Alltså det är offentlig zon. När man exilar något? Ja. Ja, då kollar vi på den. Vågar! Tänker du innan på killar alltså? Åh, fast det var mycket hemskt. Tre kommer. Det kan jag ha, ja. Jag vet inte. Det beror på lite om du har en hexmage eller inte. Jag kan kolla på ditt topp. Mm. Det kan du få. Vågen sen. Min delspelare. Ja, tack. Var med. Mm. Ja, 16. Tack så mycket. Ja. Nej. Det är säkert. Fan, jag kan inte göra något. Den har en jävla kärlek med noll kantos. Mm. Jag sitter där och tappar den hur mycket du vill. Faktiskt. Vilket jävligt.
Vi kan inte komma på det, bara en kontra. Så först fetch och sen tänkte jag. Ja. Så du får sitta. Precis. Är det första match så länge jag har två counter så måste man bara lägga på counter som det så spelar jag med ett counter så jag har en board jag har ju sex att lägga på. Nej. Så det är